Thank you.
mycket! Fan, Café Deluxe, det är jättetrevligt att vara här. Mår ni bra idag? Fan vad goa ni är. Jo, det är så här att vi är en man kort idag, tyvärr. Vi skiter i det, nej, vi skiter inte i det, men grejen är så här att vår andra gitarrists flickvän. Första gitarrist, ja, ja. Hans fru åkte in på akuten i natt med en lungpropp. Så det är inte så mycket vi kan göra åt det, utan vi kör som om det vore 1993. Och ser ni om det? Och ja, det kommer låta lite annorlunda. Ja, vad fan är det för låt nu då? Nu är det en gammal låt. Alla älskar dig. Låta konstigt den här tillsammans. Det skiter i!
Tack så mycket. Hoppas ni mår bra fortfarande. Nästa låt. Ja, det är en låt som alla andra tycker vi. Men den handlar i alla fall om lite löning än, va? Det är väl nästa vecka nu, va? Ja, vi skiter i allt. Vi bara kör. Den handlar i alla fall om när löningen kommer så blir det så jävla lite pengar över. Eller hur? Eller är det någon här som har mycket pengar när alla räknar och betalar? Ja, han skiter i det. Vi kör. Den som står!
mycket, kära publik. Nu börjar vi komma igång lite här, eller vad säger ni? Det är några här framme som börjar komma igång lite. Vad fan, kom igen nu! Så vi drar ner tempot lite. Som att gömde sig från sina arbetskamrater. Han var lite skum, tyckte vi. Men han hade nog ganska rätt ändå. På något sätt. Den här låten handlar om hans tankar som han kanske hade, vad vet jag. Men han hade nog några illusioner i alla fall.
Undrar man gör nu, Roland? Den här låten handlar om du. Jag vet inte fan vad Roland gör. Men, han kanske har jobbat kvar. Nej, det gör han inte. Han var väl 50-sträcket då. Yeah.
Lindsjö. Ni är rätt grymma på att sjunga faktiskt. Du får skitgärna höra med och sjunga nästa låt med. Jag har nog fått texten på den. Orkar ni mer eller? Jo, jag frågade just om ni orkar mer! Nu börjar vi snacka. Orkar ni mer? En gång till, bara för mitt egos skull. Orkar ni mer?
Den hette Emily, vad som ni vet. Tänkte köra en sån här en gammal jävla låt igen då. Från året var 1993. Okay. Det var då som... ja, precis. Solen för fan! We'll be right back.
Tack så mycket. Växjö. Jag tror vi har en låt kvar faktiskt. Och då är det så här att han som ska spela början på den är inte här. Det var 23 år sedan jag spelade sist, vi ska se hur det går. We'll be right back.
en sång till. Vi tänkte så här att finns det en gryningstid? Och fan, jag har inte sagt något än. Jo, jag tänkte bara säga. Får jag säga en sak eller? Kan du fatta? Finns det en... Nu jävlar, nu lyssnar ni. Finns det en gryningstid? Jag har inte sagt något än för helvete. Finns det en gryningstid så måste det finnas en skymningstid också, eller hur? Yeah! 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 We got you, boys!
så snart är det dags att somna. Här kommer en cover. Tack så mycket. En sista låt för Växjö. Som inte handlar om någonting egentligen. Det är bara en låt om... En låt om allting vi har omkring oss och runt om och som är oss. Jag tror att... Ulke ska börja på den om, med lite tur om en liten stund. Ulke ska börja på den. Ja, egentligen, men nu är det ju som det är. Jag tar lite rör medan Ulke ska klara. Kör nu för fan, Ulke. Det kostar inget allt. Kontrollen säkert är
Affe och fy satan. Jag har ursäkt för hjärnsläppen där i slutet. Tack så mycket! En gång till! En gång till! En gång till!